Rakt in i den här tiden. Jag skulle vilja dela med dig lite kort om vad är frälsning. Det är ju ett ord som vi många gånger använder. En annan kvinna som kom fram till det där var fantastiskt. Så jag sa det, det var 3. Vers 7-8. Då står det så här: som hjältar jagade fram. Välkommen den här fredagskvällen. En liten ovanlig kväll för oss att ha möte här i kyrkan. Men nu är det ju också en väldigt ovanlig kväll. Eller en ovanlig helg. I varje fall för oss här i Lidköping. En missionskonferens. Och det känns väldigt inspirerande och glädjande på många olika sätt faktiskt att få ha en missionskonferens, att sätta fokus på mission. Och berätta också lite grann om vad som händer på olika missionsfält. Jag vet att jag har sagt så här vid några tillfällen tidigare att mission har för mig varit, ja, inte riktigt det jag har känt i mitt hjärta. För jag allvarligt talat så har jag tyckt att missionsmötena har varit ganska tråkiga. Men sen när man fick komma ut på missionsfältet själv och se det som Jesus gör där och se den hunger och den törst som många människor har, då kan jag säga att då var det någonting helt annorlunda. Mikael Axner, han brukar ju ofta säga så här att man kan bli smittad av missionsviruset. Och det är väldigt, väldigt svårbotat faktiskt. Och det är ju när man ser den hunger och den törst som finns i många länder efter evangeliet, efter att få höra Guds ord. Och hur människor i stora skador rusar fram och rycker Guds rike till sig. Det är en fantastisk upplevelse att få se allt detta. Så tanken också med den här missionskonferensen som vi har här, det är också att få inspirera till mission. Att få vara med på kanske olika satsningar som bland annat WOMIS gör. Att vara med på de satsningarna. För det är fullt möjligt att kunna vara med på både mindre och större satsningar. Tända i varje fall lågan för det. Att se vad Jesus gör på de ställena. För det är verkligen förvandlingskonferensen, förvandlingsmöten, verkligen. Så känner hjärtligt varmt välkommen hit. Gruppen ifrån WOMIS. Jonas, Billy, Pastor Brianta, your special welcome to this place. It's going to be so nice to hear you tomorrow morning. Not tomorrow morning, tomorrow evening. Tomorrow morning you probably sleep. Tack Jesus. Ska vi göra så här att det är ju också många möten runt om Lidköping idag. Så att imorgon så kommer det, vet jag att det kommer att dyka upp betydligt mycket mer folk som är på olika andra samlingar just den här kvällen. Men Jonas, han kommer att predika för de som finns här och jag är säker på att han har ett budskap direkt ifrån Herren. Och det är så här, jag måste bara berätta det också innan vi sjunger en sång här. Att första gången som jag träffade Jonas och pastor Brianta, det var, jag tror att det är inne på 6:e året. Det är 6 år sedan som vi åkte. Jag följde med första gången till Sri Lanka. Och då var Jonas också med. Och jag måste säga att jag varit imponerad utav den killen. För jag tänkte så här, på den tiden Jonas, då var du ung. Och jag tänkte så här alltså, en ung kille. Och så var det ju också han, vad hette han för någonting som var med? Tänker du på Jonathan? Nej, inte Jonathan, utan
Han som åkte till USA sen på bibelskolan. Mikael. Ja. Precis. Två unga killar som hade bestämt sig för att viga sina liv till Jesus och var med ute på missionsfälten och delade evangeliet. Och så tänkte jag så här, vad gjorde jag själv när jag var i den åldern som de var i? Jo, jag var på ett helt annat håll. Men jag var så imponerad av det när jag såg att människor i den åldern viger sina liv till Jesus. Och satsar på att andra människor också ska få höra evangeliet. Det var en uppenbarelse för en annan faktiskt. Och likadant också, första gången jag träffade pastor Puranta. Och jag hörde hans vittnesbörd, han kommer säkert att berätta om det också. Så en fantastisk livsresa som den brodern har fått gjort. Som han också då säkert kommer att berätta lite grann om kanske här i morgonkväll också. Och få höra också lite grann vad som händer efter hans omvändelse. Och vilka effekter som vi har fått faktiskt i hela det landet. Tack Jesus. Vi ska prisa Gud, lägga samlingen i Herrens händer. Så ska vi sjunga en sång. Vi ska inte sjunga så mycket, men några sånger blir det i varje fall. Och så kommer Jonas upp sen, informerar. Och sen så har han ett Herrens ord till oss. Fader i himlen. Jag bara tackar dig Jesus Herre för allt det som kommer att sägas Jesus. Under de här dagarna nu Jesus Herre. Både här i Linköping Jesus men också i Vänersborg Herre. Tack Herre att det får vara en profetisk hälsning Herre. Herre som får tala Herre, hopp och tro Jesus. Herre rakt in i människors liv Herre. Jag bara tackar dig Fader i himlen Herre att du har kommit Herre för att vi ska ha liv och liv över nog Herre. Herre du har också kommit Herre, Herre för att dela att vi ska dela det livet Jesus. Också med andra människor för du själv säger Jesus att vi ska gå ut Herre i den här världen Herre och göra alla människor till dina lärjungar Herre. Jag bara prisar dig och tackar dig och lovar dig Fader i himlen för dig Jesus. Herre, tack att du känner vårt hjärta, du känner våra tankar. Du känner Herre allt det som vi bär på, allt det vi Jesus har inombords Herre. Men tack Herre att du alltid vill räta ut frågetecken Herre. Tack att du alltid har en farbar väg för oss Herre. Och tack Jesus att du har en skräddarsydd kallelse Herre för var och en utav oss Herre. Jag bara tackar dig Herre för var och en Jesus Herre som är samlade nu Jesus den här kvällen Herre. Och jag bara tackar Jesus Herre att du har en hälsning Herre rakt in i våra liv, situationer och omständigheter den här kvällen Herre. Tack Herre att du har smörjt Herre Jonas Herre, Herre med budskap Fader himlen ifrån dig själv Herre. Tack Jesus Herre att vi får sitta Jesus hungriga, törstande, längtande Fader himlen Herre. Herre efter din härlighet Jesus, Herre efter ditt tilltal Herre. Tack Jesus att vi får komma den här kvällen Herre. Jesu namn. Och bara hungra och törsta Jesus. Mer efter ditt rike Jesus. Tack Jesus att du vill sända ut oss Jesus. Både i den här staden Herre. I det här landet och i den här världen Herre. Tack Jesus Kristus Guds son för din nåd Herre. I Jesu Kristi namn. Tack Jesus. Eller förresten, innan vi sjunger så vill jag också, jag vill bara dela ett Guds ord med oss. Och eftersom det är missionskonferens så vill jag börja med ett ord som jag tror att vi känner igen allihop. Och det är ett känt bibelsammanhang som har med missionen att göra. Och det ska vi hämta ifrån Matteus evangeliet, det 28 kapitlet. Och ifrån den 18 versen så står det så här. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sa det. Jag har fått all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla allt vad jag har befallt er. Och se, jag är med er alla dagar. Intill tidens slut. Det här var ju en befallning som Jesus gav oss. Och inte bara en förfrågan skulle du kunna tänka dig.
Utan han, det är en befallning som han ger oss. Att vi ska gå ut. En del ska gå ut här i Linköping. Andra kanske ska gå ut här i länet. Andra ska gå ut till Stockholm. Andra kanske ska åka ut på olika missionsuppdrag. Men vi har det gemensamma uppdraget allihop. Att gå ut i den här världen. Och inte bara flasha omkring, utan också att göra människor till lärjungar. Och det är ett underbart uppdrag, därför att det är ju också så här. Att det är ju när vi gör det han säger att vi ska göra. Det är också då som vi också har den himmelska världens alla välsignelser över våra liv. Det är ju där vi kliver in i det flöde som Guds ord talar om. Så därför hoppas jag verkligen att de här dagarna, de här missionskonferensen, de här dagarna, det ska få vara sådana dagar som riktigt tänder dig att vara med och göra en missionsöverlåtelse, hoppas jag. För det är i varje fall så här, det finns fortfarande, nu har jag inte riktigt uppdaterat på de siffrorna, men jag tror att det är någonstans mellan 1 och 2 miljarder människor fortfarande över hela vår värld som inte har hört talas om Jesus. Och tänk att vara med och bärga in den skörden bland människor som aldrig har talas om Jesus. Det är en fantastisk möjlighet och det är en fantastisk gåva till de människorna. Ingen som du Gud. Han ger mig fri och mening med mitt liv. Det enda som betyder något är att söka dig, se dig som du är. Så bara du kan möta min längtan. Bara Bara du, gör mig när jag vill.
den som hör här alltid hjärtats rop här. Herre, jag bara tackar dig Fader i himmelen här, att du har lovat Jesus att aldrig någonsin svika oss här. Aldrig någonsin överge oss här. Men du Fader i himmelen, du har lovat att vara med oss här alla dagar intill tidens slut här. Jag bara tackar dig Jesus för det. I Jesu Kristi namn. Amen. Jag är en sån som rör på mig lite så att jag tar den i handen. Och är det för högt får ni sänka. Underbart att få vara här i baptistkyrkan. Gott att få göra den här konferensen tillsammans med er. Och Mikael och Kristin då, som är grundarna till World Missionaries. Så vi förkortar många gånger till WMIS. Och det är vad det betyder, World Missionaries. På svenska blir det världsmissionärer. För det är vad vår organisation håller på med. Vi är... Ja, inte överallt, men vi är i många delar av världen. Vi är i Asien, Mellanöstern och även i Bolivia. Då har vi ett arbete där nu och gör olika saker. Jag tänkte jag börjar med att presentera vem jag är. Jag tänker presentera vad vi gör. Och imorgon, se till att komma hit för att vi kommer ha bilder och videos. Det är ju en sak att berätta med text eller med ord vad vi gör. Men det är en helt annan sak att se på skärmen då, videos från missionsfältet och bilder, vad vi gör. Och det har vi förberett till imorgon. Så imorgon klockan 4 har vi ett missionsmöte där vi då berättar om arbetet. Vi kommer också göra det på kvällen, så kan inte du komma klockan 4 så är du välkommen på kvällen. Vi gör detsamma då, men imorgon klockan 4 så har vi ett, ja, man kan säga ett informationsmöte, missionsmöte med vittnesbörd. Och är du sugen på att åka med på någon missionsresa eller engagera dig på något annat sätt, så ja, vi kommer liksom prata om vad vi gör och så lämna över det till, ni har kanske eget missionsarbete, då vill vi inte liksom på något sätt köra över det vet jag inte, men i alla fall vi berättar mer imorgon. Men mitt namn är Jonas och jag är ursprungligen från Borås. Och jag blev kristen under 12 åren, jag var, vad kan jag vara, 12 år, 13 år. Och sen för 8 år sedan så följde jag med på min första missionsresa. Jag visste från början då när jag blev kristen då att Gud, han la liksom missionen på mitt hjärta redan då. Och 8 år sedan tog jag klivet ut och följde med Mikael och Kristin på första missionsresan. Det var då till Sri Lanka och det var där jag fick träffa pastor Priyanta som är här också för första gången, och ni får höra mer från honom imorgon. Han har härliga vittnesbörd på hur Gud har använt honom i Sri Lanka, och nu arbetar han tillsammans med oss. Vi är i samma team då, han är vår koordinator i Sri Lanka, och vi har då, vad vi gör är att vi har kampanjer, såna här Jesusfestivaler. Vi utgår från det som står i Apostlagärningarna då, att när pingstdagen kom så var alla församlade, och så kommer anden med sin kraft över lärjungarna, och så när de går ut så predikar de för massorna, för folkskarorna, och 3000 blir då omvända på en och samma dag. Och vi tror att Gud verkar på samma sätt idag, han är densamma. Och då gör vi så här att vi åker ut med högtalare och så predikar vi och gör reklam för detta självklart, och arbetar med pastorer och ledare och kyrkor som sen tar skörden, så vi kommer att välsigna dem så får de in skörden in i sina församlingar, och så predikar vi evangeliet då så här på det här sättet. Sen har vi David som är med i församlingen och han har en gåva att gå ut på gatan och predika, så det är också något som vi står för, att stå på gatan och möta människor där, man mot man, men också liksom bara passionera ut evangeliet. Och vi kör då, fiske kan man ju köra på olika sätt, man kan slänga ut näten, eller hur? Man slänger ut näten och får massa fisk, och så kan man gå med sitt fiskespö och fiska på det sättet. Och Jesus sa ju att vi ska vara, han ska göra oss till människofiskare, så det är det vi gör på olika sätt. Vi har också bibelskolor. Vi har en bibelskola i Kurdistan, Irak. Och där har vi nu, tror jag, 40-tal elever. Det är ett område som är väldigt spännande på många sätt. Vi började förra året och det har från förra året dubblerats då. Så jag tror vi hade 20 elever förra året på bibelskolan, så har ryktet spridit sig. Och så nu är de på, nu är det då 40 elever istället, och många blir otroligt välsignade av detta.
Och vi vet att det är ganska tufft område där borta, men vi vill göra det för att de här behöver bli stärkta i sin tro. Ni vet själva att när ni får bra undervisning, när någon som undervisar och lärar på man och undervisar, man blir styrkt i sin tro. Man känner att Guds ande rör vid hjärtat, inte bara i knoppen men också i hjärtat då, att wow, att förvandling sker, och det är det vi får se genom bibelskolorna då. Vi har också en bibelskola i Sri Lanka som vi kör med killar som har levt i heroinmissbruk. De har gått igenom, ni får höra mer om det imorgon, säkert att pastor Priyanka berättar mer om det. Men de här killarna har då varit i heroinmissbruk, och det är ju det, vad jag vet då, den värsta formen som man kan hamna i då. Och så har de gått igenom en rehabilitering, och så har vi sagt så här att i de här rehabiliteringscentren som drivs många gånger av kristna, att skicka de som har en kallelse över sina liv, som verkligen vill gå ut med ordet till Sri Lanka, skicka dem till oss på vår bibelskola, så är de där 3 månader och så är vi med och undervisar dem. Så det är underbart. Och vi har en fadderbarnsverksamhet också. Vad har vi mer? Mediamission måste jag nämna också. Kristin, som ni kommer få träffa imorgon, hon är före detta muslim, kurd från Irak, och hon blev frälst när hon kom till Sverige. Och sen dess så har Gud öppnat upp dörrar på henne så att hon gör mediamission. Hon gör program som når miljoner, alltså då är jag inte en evangelist som överdriver, men den här kanalen hon sänder via når faktiskt alltså miljoner i Mellanöstern. Hon gör kan arabiska och kurdiska då, så hon gör de här programmen och på så sätt når vi människor. Vi har också ett samarbete med Vision i Sverige. Ni vet, det finns kristna kanaler, Vision Norge, kanal 10. Så finns det något som heter Vision Sverige, och där sänder vi också program. Så det finns mycket att säga. Vi gör ett arbete som sträcker sig över världen. Och vi gör det för att Gud, som Benny var inne på, han har gett oss sitt goda ord. Han har gett oss evangeliet. Och vi vill liksom be. Alltså, vi är inte giriga, men på ett sätt är vi ju där. Om Gud öppnar en dörr, självklart går vi igenom. Får vi ett tillfälle att dela evangeliet med någon, så gör vi det. Och vi går igenom de dörrar som Herren öppnar, och vi får uppleva hur han gör det också. Det är så här, jag ska predika lite grann om det, så jag tror jag går över till ordet här, för att det är det som brinner i mitt hjärta. Jag har fått ett ord för ikväll och jag känner att det är det jag vill dela. Och det handlar just om att hur Gud kan använda vanliga människor. Alltså Gud är inte ute efter människor som är elitkristna på något sätt, eller som är så duktiga och har alla kvalifikationer på plats, utan han söker efter människor som är överlåtna. Han söker efter människor som vill någonting, som vågar ta det där steget med honom. Och ibland kan det vara läskigt, ibland kan det vara jobbigt, ibland behöver vi dö bort från oss själva och säga okej, Gud, nu lägger jag mitt liv i dina händer, och nu Herre får du göra vad du vill. Då säger Gud, han approverar, och säger amen, nu kommer dörrarna att öppnas. Kvällens ord, eller titel, eller ja, ämne, tema, har jag valt att kalla för brutna hjältar. Broken heroes. För det är vad vi alla är. Det finns inte en enda hjälte, det finns inte en enda människa som är perfekt, förutom en som, och han heter Jesus. Men alla vi som sitter här, vi är brutna på olika sätt. Vi har ett liv, och i det livet har vi bagage. Och det bagaget är inte ett hinder för Gud. Det är så underbart, jag har fått uppleva det så många gånger i mitt eget liv. Att det bagage jag har och de olika saker jag bär på är inte ett hinder för att Guds nåd ska flöda genom mitt liv och in i mitt liv. Jag vill att vi läser från Hebreerbrevet 11. Och innan vi gör det, så låt oss be. Men har du Bibeln med dig, kan du förbereda dig att gå till Hebreerbrevet 11. Och så ska vi läsa 2 verser där från 33 och så 34. Men låt oss be här nu. Låt oss öppna våra hjärtan för Gud och hans ande att verka den här stunden. Ja. Halleluja. Fader, vi tackar dig för att du är här. Herre, du har lovat att vara med oss alla dagar in till tidens slut. Och vi tackar dig, Herre, för att vi får stå på det ordet idag, Herre. Herre, vi kommer
inför dig och vi är inför dig den här stunden redan. Och vi tackar dig Herre för att dina löften består Herre. Även om vi går igenom olika säsonger i livet så är du och förblir densamme Herre. Herre, och vi liksom har olika verser i våra liv Herre. Ibland låter det dystert i verserna och ibland är det gladare verser. Men Herre, vi får alltid förlita oss på refrängen om din nåd Herre. Vi får falla tillbaka på refrängen om din nåd Herre. Att du är densamme, du håller i alla tider Herre. Jag tackar dig för varje vän som har kommit hit idag Herre. Jag ber Herre att du ska använda mig Herre. Brusten kärn Herre. Att kunna förmedla någonting från ditt hjärta den här stunden Herre. Tack Herre att du är här för att uppmuntra och utmana och utrusta ditt folk Herre. Här i den här staden, i den här församlingen Herre. Att bära vittnesbördet om dig Herre. Ut på gator och torg och kanske ut över världen Herre. Jag tackar dig Herre att du den här helgen har underbara planer Herre. Och det är inte Herre mitt löfte utan det är ditt löfte Herre. Du har en framtid och ett hopp för oss, säger ditt ord Herre. Och vi tackar dig att vi får förlita oss på det i namnet Jesus. Amen. Amen. Då läser vi från Hebreerbrevet kapitel 11, vers 33-34. Brutna hjältar är temat. Och det står så här. Att genom tron besegrade de kungariken. Och vilka är de? Jo, det är de här brutna hjältarna. Han har nämnt liksom Moses och Abraham och Josua. Och det är alla de här som vi läser om i Gamla testamentet. Genom tron besegrade de här kungariken. De skipade rätt och fick luften uppfyllda, täppte till lejons gap och släckte rasande eld och undkom svärdsägg. Och de var svaga, men blev starka. De blev väldiga i strid och drev främmande härar på flykten. Alltså, vad är nyckeln i den här versen? Det är inte det att oj, vad starka de var. Nej, de var svaga, står det. De var brutna i sig själva. Men de blev starka, hur då? Genom tro. Alltså genom tron så blir vi starka i Gud. Så vi behöver inte tro på oss själva. Det är ju det den här världen förmedlar hela tiden. Alltså kolla bara på alla Disney-filmer som barnen får se. Det är liksom, det är på något sätt andas det ut. Bara tro på dig själv så kan du göra vad du vill. Men det är inte så. Tro på oss själva kommer inte åstadkomma någonting. Och åstadkommer det någonting så är det kortvarigt. Det är inte bestående. Men det står genom tron på vem? Jo, tron på Gud. Tron på Herren, tron på hans löften. Så kunde de göra allt detta. Vår tro vilar inte på vad vi kan göra. Vår tro vilar på vad han har gjort en gång för alla. Och hans löften och hans ord. Och det är så här då, att det är det som är nyckeln. Vår tro på Herren. Att han kan göra det. Alltså det är ju så här att om Gud säger någonting så är det så. Det är amen och ja. Och då måste vi bli frimodiga att inte tro på oss själva, men tro på hans löfte. Och du vet, verklig ödmjukhet är inte motsatsen till frimodighet. Jag tror ödmjukhet och frimodighet går hand i hand. Du kan vara väldigt frimodig utan att bli övermodig. Alltså du kan vara frimodig i det som Gud säger utan att bli stolt. Och det är en fin balansgång, men jag tror att den är möjlig. Så om Gud säger något och vi säger amen, ja, jag tror på det där. Jag tror på att du har en kallelse för mitt liv. Jag tror på att du har en plan för mitt liv. Då är det inte att vara övermodig, men bara, ja, men jag slänger mig på Herren. Ja, men jag tror på det Herren säger. Så vad står det? Det står att de besegrade kungariken. Nu är inte vi emot människor. Paulus säger det, vi strider inte mot kött och blod, men mot andevärldens första och väldigheter. Och jag tror det gäller oss idag. Jag tror Gud söker efter människor idag som ställer sig i gapet, som ber, som vinner segrar i andevärlden. Alltså, genom en rättfärdig människas bön förmår vi mycket, säger Jakob. Och att vi strider inte mot människor utan mot andevärldens första och väldigheter. Det vill säga, vi har en strid att utkämpa, men hur strider vi? Jo, genom bönen. Genom att hålla i sanningen. Genom att stå fasta vid vår tro. Och jag tror Gud söker efter sådana här människor så att fästet kan brytas. Vi vill tala om ideologier. Tankebyggnaden. Som reser sig upp mot kunskapen om Gud. Och det får vi vara med och bryta, tror jag. Genom tron på honom. Det står så här att de skipade rätt. Det vill säga, på engelska står det administrated justice. Det vill säga de administrerade rättvisa.
Det vill säga de stod för någonting. De stod för rättvisa. Där orättvisa rådde, där kom de med rättvisa. Jag tror Gud söker människor ikväll också som vill stå upp för rättvisa. Jag menar det största vad ska man säga, slaveriet vi har idag. För många tror att slaveri finns inte. Men det finns i modern form och det är trafficking. Alltså, jag tror Gud söker efter människor som står upp för de här som inte har en röst, som är i fångenskap. Och gör någonting åt saker. Det behöver inte vara stora saker. Alltså, jag tänker många gånger det. Det finns en berättelse i Bibeln om fyra spetälska män då som... Ja, det är en så lång story, men det står helt enkelt så här att kungen av Israel var omringad i staden. Det var fienden hade kommit och omringat staden. Och de hade ingen mat för de hade skurit ner på alla vägar. Så de fick ingen mat. Men det fanns fyra spetälska Gud använde. Och det står att de sa så här: om vi stannar här så dör vi. Så något måste vi göra. Så de började ta små steg mot fienden. De sa: stannar vi här så dör vi. Går vi in i, till Israels kung så dör vi. Låt oss gå till fienden. Kanske händer det något. Och så börjar de ta steg. Och det står att Gud skickade alltså ett mirakel. Alltså, deras steg lät som steg av en militär armé som var på väg. Och fienden flydde. Alltså, ibland är det så att när vi bara vågar ta små steg. Börja drömma lite. Bara lyssna till vad Gud säger. Då kan det börja skaka om. De skipade rätt. De stod för rättvisa. Jag tror Gud söker efter människor som vill göra det också. Sen står det så här: de täppte till lejonskap och släckte rasande eld. Jag tror Gud söker efter hjältar som är svaga i sig själva, som är brutna, som kan täppa till lejonskap, släcka rasande eld, släcka ner orättvisa, släcka ner ondska, släcka ner liksom saker som reser sig upp som inte är gott och som täpper till det med godhet. Vi kan inte vinna ondska med ondska. Vi kan inte släcka en eld med eld. Utan det står så här i Bibeln att låt inte besegras av det onda, utan besegra det onda med det goda. Gud söker efter såna här hjältar som vågar börja stå för någonting. Och börjar tala ut det som är sant. Börja hjälpa och älska människor. Jesus säger det. Älska Gud, älska människor. Det är de största buden för oss att följa. Gud söker efter oss ikväll, tror jag. Gud söker efter dig. Till att få löften uppfyllda, står det också. Du vet, vi kan få löften uppfyllda. När Gud lovar någonting. Så finns det alltid en period av väntetid. Men Gud håller sitt ord. Vi behöver vara uthålliga. Och jag älskar det som står här. Att de var svaga, men blev starka. Gud söker inte efter människor med färdiga kvaliteter. Han söker inte efter människor som har allt på rätt plats i livet. Visa mig någon i Bibeln som hade allt rätt med Gud. Som hade liksom allt på plats i livet. Så tipptopp och perfekt. Finns ingen. De var svaga, men blev starka. Det här är ett underbart budskap för dig som har bagage i livet. Underbart budskap för dig som brottas med saker och ting. Vet du, vi låter ibland vårt bagage hindra oss från att vandra med Gud. Men Gud säger: kom med ditt bagage till mig. Men vi är så rädda med att ge vårt bagage till Gud. Men det är just det som Gud vill att vi ska göra. Jag skulle vilja övergå till en bibelberättelse som jag vill lyfta fram här. Av de här svaga hjältarna som vi kan lära oss något av. Det finns så många att tala om. Gideon kan vi tala om. Vi kan tala om Josua. Vi kan tala om Moses. Han hade väldigt mycket problem. Abraham lika så. Jag har valt en person här ikväll som jag skulle vilja lyfta lite extra. Och som vi kan lära oss av ikväll. Och som vi kan bli utmanade av ikväll. Och det är Simson. I domarboken. Simson. Denna man som är... Jag vet inte om man ens vågar predika om honom. Han var så korrupt. Men ändå flödade Guds nåd genom hans liv. Och det jag kommer säga här nu. Ursäktar inte för oss att leva ett ohelgat liv. Absolut inte. Jag vill inte att du ska missförstå mig här ikväll. Men Guds nåd hjälper oss att förvandlas. Guds nåd hjälper oss att bli som Jesus. Du vet, Simson hittar vi i domarboken. Domarboken är en bok.
efter Josua. Mose har lett ut Israels folk ut ur Egypten. Men han får inte komma in i det förlovade landet. Så Josua, som är efterträdare av Moses, leder dem in i det förlovade landet. Gud sa till Israels folk: jag har ett land till er som flödar av mjölk och honung. Det här landet tillhör er, det jag har gett det till er. Och Josua tar befälet och leder Israels folk in i det förlovade landet. Och när Josua är borta, då händer någonting. Och det läser vi om i domarboken. De hamnar i en cykel av synd. De hamnar i en cykel av ondska. Så när Josua är borta, vänder sig till avgudar. De går bort från Gud. När ledaren är borta, då vänder de sig till avgudar. Så Gud reser upp domare. Gideon var en domare. Och det fanns en profetissa där också. Jag tror hon hette, vad hette hon? Deborah eller Miriam. Eller. Gud reser i alla fall upp de här domarna. Och vänder landets tillstånd. Den här cykeln börjar så här. När domaren är borta, när ledaren är borta, då går de över till avgudarna. De kommer in i synden. Och så kommer Guds straff över dem. Det vill säga när vi vänder oss bort från Gud. Jag brukar säga så här när vi predikar på kampanjerna. Väldigt enkelt. Att Gud är ljus, säger Bibeln. Så om vi går bort från Gud, så går vi till mörker. Det är mörkt på den plats där Gud inte finns. Det är mörkt på den plats där vi inte tillåter Gud komma in. Och de går in i det här mörkret. Och vad som händer är att fiendenationerna kommer och tar över och ockuperar Israels folk. Och vad som händer då är vad många gånger som händer, det som händer i våra liv, det är att vi vänder oss i den stunden till Gud. Då börjar ropa till Gud. Åh Herre, hjälp oss, åh fräls oss. Och det är så många av oss gör också. När vi hamnar i trubbel, det är då vi springer till Gud. Och det är precis det som Israels folk gör. Och Gud är så god att han reser upp domare som hjälper dem ut ur ockupationen. Ut ur syndens konsekvens. Och då det är liksom halleluja moment. Och det är halleluja, halleluja, nu är det underbart. Och så försvinner domaren och så hamnar de i synd igen. Och cykeln börjar på nytt. Åh Herre, hjälp oss ut ur detta. Och så kommer en ny domare. Och Simson är den sista domaren som vi möter på. Och nu är det så här då. Vi ska läsa från domarboken kapitel 13. Vers 1-5. För det är där vi möter på Simson för första gången. Simson får sin kallelse redan innan han är född. Väldigt speciellt, men så är det. Och vi ska läsa domarboken 13, vers 1-5. Ännu en gång gjorde Israel det som var ont i Herrens ögon. Herren överlämnade dem åt filisterna i 40 år. En man från Sora som hette Manoak och tillhörde Dans stam hade en hustru som inte kunde få barn. Jag vill att du lägger märke till det. Hon kunde inte få barn med sin man. Herrens ängel visade sig för henne och sa: du har varit barnlös länge, men snart ska du få en son. Drick inte vin eller starka drycker och ät inte mat som är oren, för du ska bli gravid och föda en son. Håret på din son får aldrig klippas, för han ska vara en Guds nasir, ända från moderlivet, och han ska påbörja Israels räddning från filisterna. Wow, det här paret kunde inte få barn, men ängeln kommer och meddelar: ni kommer få ett barn. Och det här barnet kommer betyda något för Israel. Det här barnet har en kallelse över sitt liv. Det här barnet kommer vända på situationen i Israel. Jag tror du känner igen de här orden från något annat ställe. Men vi kommer återkomma till det. Här, Simson, han får sin kallelse redan innan han är född. Han skulle bli en Guds nasir. Och det innebär, enkelt sagt, han skulle vara överlåten till Gud. Det var vad det innebar. Att redan i moderlivet överlät mamma och pappa honom till Gud. Han är en Guds nasir. Överlåten Gud. Överlåten den kallelse som han fick från honom. Och hans uppdrag var att starta en befrielseprocess från filisterna. Befria Israels folk ur deras hand. Och vad som hände sen var att Guds ande började verka på Simsons liv. Och det finns du kan läsa själv den här berättelsen. Vi ska hoppa in i vers 24 alldeles strax och läsa hur Gud började verka på Simson. Men det finns så härligt, för när ängeln kommer det så här, så
tror ju inte mannen och kvinnan först det. Och sen så säger ängeln så här, men hämta lite mat, och det händer ett under där och den stunden. Och de fattar att oj, vi har sett Gud, det här var ju Guds ängel. Och då säger de då i vers 22 där, vi kommer att dö, sa Manoah till sin hustru, vi har sett Gud. Men hon svarade, om Herren hade tänkt döda och skulle han inte tagit emot brännoffret och matoffret, och han skulle inte heller ha uppenbarat sig för oss och låtit oss se och höra allt detta. Ibland är det så att mannen behöver kvinnan, för kvinnan är lite klokare. Liksom, här kommer Guds ängel och säger, jag har en kallelse på era liv, jag har en tanke och plan. Och så händer ett under och de ser, oj det var Gud, nu kommer vi dö. Alltså så säger folk, kvinnan säger, är du lite dum i huvudet eller? Alltså för att Gud kan inte säga så nu, att döda oss, det går inte. Så ibland behöver mannen ha kvinnan för, ja så. Ja. Sen står det så här i vers 24. Barnet som hon födde fick namnet Simson, och Herren välsignade honom när han växte upp. Och Herrens ande började verka på honom när han var i Dans läger mellan Sora och Estahol. Här kommer Guds styrka över Simsons liv, och han blir stark som stålmannen. Ni vet säkert många av er den här berättelsen om Simson. Alltså han var stark. Och det står i Bibeln att på något sätt hemligheten låg i hans hår. Alltså att han inte klippte sitt hår, han lät det växa. Det blev som rastafläte till slut, tror jag. Alltså, om han lät det växa från att han föddes, då måste det här håret ha varit väldigt långt. Alltså. Så att, ja, intressant. Nu tror inte jag att hemligheten låg i hans hår, men en nazir får inte klippa sig. Det var ju det som var grejen. Han var överlåten Gud. Det var det nazirlöftet innebar. Och en av de sakerna var, han får inte klippa sig. För så, när han klipper sig, då är löftet brutet. Och det var där han förlorade sin styrka lite senare. För hans hår klipptes. Men den här Simson, han var en bruten hjälte. Han var en broken hero. Han hade massa fel som han gjorde. Vi kan läsa om att Simson ville ha en filistensk kvinna, till exempel, till sin hustru. Och det är inom judendomen där, de var väldigt strikta med det här. Du får inte gifta dig med någon annan än inom, så att säga, landet eller nationen. Du ska gifta dig med en jude. Så mamma och pappa försökte tala med honom liksom, och han sa ju bara, nej, henne vill jag ha. Liksom, det, hon är det. Och går emot sin fars vilja och gifter sig med en filistisk kvinna. Alltså där visar han lite övermod. Han visar, nej, jag tänker inte helt gå med på Guds liksom, principer och riktlinjer. Han tar första övertrampet. Andra kommer när han rör vid ett dött djur. Det står så här att det fanns ett lejon som hade dött, som han hade dödat. Han hade rivit det, han var ju stark som stålman, så han tog det här lejonet och bara rev det itu. Nästa dag hade ett bihang kommit in i lejonet och han tog det honunget. Nu står inte det att han rörde vid djuret, det här döda djuret. En nazir får nämligen inte göra det. Får inte röra vid dött. Han ska hålla sig borta från det. Men det står att han åt av honungen. Och jag har väldigt svårt att tänka mig att om det ligger ett dött lejon här och det finns ett bihang i lejonet, att inte liksom nudda det här döda djuret, det är nästan omöjligt. Han måste ha gjort det. Där gör han sitt andra övertramp som nazir. Tredje, kan du läsa om i 14 och 10, det står att han anordnar en fest. Nu står inte det här heller. Och det här kan man ju lämna till spekulationer. Jag tror absolut att han rörde vid ett dött djur. Det är omöjligt att få ut honung ur ett lejon som är dött. Om man inte alltså rör vid det. Det tredje som jag tänker på är att han anordnar en fest för sina vänner. Och troligen drack han alkohol där. Det står inte det. Det är min spekulation här nu. Det står inte. Jag tror han gjorde det. Han hade redan tagit två övertramp. Så vad gör det om jag tar ett tredje? Och alkohol fick han inte dricka för han var nazir. Han var överlåten till Gud. Men Gud använde Simson för att starta en konflikt med filisterna. Starta en konflikt med den här nationen som hade ockuperat landet som Gud ville befria dem ifrån. För de hade ropat till Herren. Ursäkta, det hade de faktiskt inte gjort. Jag kommer komma till det sen.
Men de var i den här cykeln av synd. Det här var åttonde domaren nu. Simson var den åttonde och sista domaren. Varje gång de hade hamnat i trubbel hade de ropat till Herren. Den här gången var det tyst. Men Gud handlade i alla fall. De var bekväma med filisterna. Om du läser historien så levde de sida vid sida med filisterna. När du läser historien, det är som att det finns inga problem. Vi håller det ganska bra här med filisterna. Det är därför Gud var tvungen att starta en konflikt mellan israeliterna, mellan Simson som var israelit och filisterna. För att skaka om i tillvaron. Och det här är en varningens ord för oss. Vi kan bli väldigt bekväma med synden. Vi kan bli väldigt bekväma med synden. Till slut står vi där med filister. Det vill säga bilden av synden. Och säger, det är bra det här. Vi har inga problem. Men Gud kan vid den stunden komma och skaka om tillvaron som han gjorde här och nu. Han skapar en konflikt mellan Simson och filisterna. Så de hoppar på Simson och de vill döda Simson. Det uppstår en konflikt mellan dem. Och vi vet vad som händer. Simsons första fru går bort. Och så kommer en annan kvinna in. Och så säger filisterna till den här kvinnan. Se till att avslöja hemligheten varför han är så stark. För han hade besegrat filisterna någon gång. De hade försökt att ta tag i han och få tag i han och göra upp med honom. Men lyckades inte. Han var för stark. Guds nåd var över honom. Så den här kvinnan då ska försöka luska ut den här hemligheten. Vad är det som gör dig så stark? Och Simson ger ju sig inte själv till känna. Han säger inte det. Han lurar henne några gånger. Jo, men det är ju det här. Om du binder mig med ett speciellt rep så är det, då förlorar jag min styrka. Och så ropar när hon gör det då när han ligger och sover. Hon var ju i allians med filisterna. Hon var ju en av fienderna. Så ropar hon så här. Nu är det dags att komma. Simson han är svag nu. Liksom, så kommer de så här och så sliter han loss bojerna eller vad det nu var. Liksom, och river ut de där filisterna. Men hon fortsatte. Och det är vad synden gör i våra liv. Den gör oss svagare och svagare och svagare. Till slut får hon reda på. Till slut så bryter Simson ihop och säger. Du, det handlar om ett löfte jag gjorde. Som gavs till Gud medan jag var i min mammas mage. Jag är nazir. En nazir klipper inte sitt hår. Klipps håret av, då är löftet brutet. Och då förlorar jag den styrka Gud har gett mig. Och vad hon gör då, hon klipper ju håret. Han förlorar sin styrka. Filisterna kommer. Tar in honom. Tar ut ögonen på honom. Det här är grovt. Men så gjorde de. De tar honom till deras palats. Eller ja, vad det var. Militärbas. Palats, tempel, vad det nu var. Och de hånar honom. Och det är vad synden gör i våra liv till slut. Den bryter ner oss. Och den binder fast oss. Det gör oss blinda. Och Simson är där och så anordnar de en väldigt stor fest. Och de tillber sin Gud. Och de tar upp Simson. Nu har ni pelare här, en pelare i alla fall. De binder Simson mellan två pelare. Och där är han hånad, slagen, svag. Han får ju sig en sista bön. Alla generaler är på plats. Alltså filisternas armé är på plats. Alla de här viktiga personerna är där. Simson tittar där och han säger till Gud. Gud, en sista gång. Ge mig min styrka tillbaka. Det finns ett bibelord som säger att Simsons hår hade börjat växa ur. Att det hade börjat växa. Hon klippte ju håret och han förlorade sin styrka. Men det står så här i. Vi kommer komma till det. Men det står i kapitel 16 att hans hår började växa. Och när han är där mellan de här pelarna så ber han den här bönen. Här är en sista gång. Låt mig hämnas på fienderna. Låt mig förgöra dem. Alla är här. Gud hör hans bön. Och han börjar dra de här pelarna mot sig. Som gör då att hela taket kollapsar. Och han får en sista seger. Gud hörde hans sista bön. Va, vilken berättelse. Nu har jag inte gett alla detaljer här. Det får du läsa själv. Jag ville ge dig i stora drag här vad som hände med Simson. Han dog där och då, men han fick sin sista bön hörd.
Nu är min fråga detta. Vad kan vi lära oss av Simson? Vad kan vi lära oss av denna man? Det första jag tänker på, det är det att vi är vår värsta fiende. Så tänker jag. När jag tänker på Simson så tänker jag på det. Jag är min värsta fiende. Vår största fiende som vi ständigt kämpar emot, det är oss själva. Det är känslan av otillräcklighet. Gud ger ingen känsla av otillräcklighet. På ett dåligt sätt. Självklart är det bra att veta. Jag är ingenting i mig själv. Men det finns en dålig otillräcklighet. Att du kan inte göra det här. Du är värdelös. Du är dålig. Och vi går och tänker på det där. Vi begränsar oss själva. Vi gör oss själva till våra egna fiender. Gud gör inte det i våra liv. Otro. Att vi inte vågar lita på Gud. Det kämpar vi med hela tiden också. Och vårt kött. Vi vill göra det på vårt sätt. Do it my way. Allt det här kämpar vi med själva. Gud är inte vår fiende. Vi är vår fiende. Många gånger. Inte ens djävulen vinner över detta många gånger. Alltså, vi skyller på djävulen många gånger. Men om vi tänker efter. Nej, men det är min egen kött som jag kämpar mot mestadels. Och det var det som var Simpsons problem. Problemet var inte att Gud drog tillbaka sin styrka och nåd från Simson. Utan han själv saboterade detta i sitt eget liv. Och jag tänker så här också. Att om Gud kunde verka genom Simson med sin ande. Och vi har precis fått höra hur Simson var. Hur stor chans har inte vi att Guds ande skulle kunna verka genom oss? I din familj. I din vänskapskrets. För det handlar inte om hur duktiga vi är. Jag tror på överlåtelse till Gud. Och jag kommer komma till det sen alldeles strax. Men någonstans är Guds nåd Guds nåd. Har inte med oss att göra. Det har med honom att göra. Wow. Simson. Han var impulsiv. Han var driven av begär. Han var driven av en hunger som var dålig. Han ville dra sig till det som var emot Gud. Och du kan inte både vara driven av anden och av köttets begär. Det går inte. Paulus säger det också. Det där går inte. Simson, han kompromissade också. Han tog det där övertrampet efter övertrampet. Och kanske tänkte han så här efter första övertrampet. Oj, det hände ingenting. Jag är fortfarande stark. Då är inte nästa steg så farlig. Och det hände fortfarande ingenting. Men han visste inte att han blev nedbruten bit för bit. Till slut så försvann det. Och jag tänker så här också. Att den största faran. Nu, lyssna nu på vad jag säger. Jag har en tanke med det här. Lyssna nu. Den största faran många gånger kanske inte är själva övertrampet. För Gud kan hantera våra synder. Han vet vad han ska göra med synderna. Han frälser dem. Kanske inte det. För vi tänker så här. Oj, nu gjorde han ett övertramp. Kanske inte det är den största faran. Kanske den största faran är att vi bedrövar Herren. Att hans närvaro försvinner ur våra liv. Kanske det är en fara att tänka på. Kanske det är det som vi ska frukta. Många kristna de fruktar för att synda. Och det ska vi göra, absolut, för det är fel. Men borde vi inte frukta mer att, oj, vad gör det med Gud när jag gör detta? Vad händer i hans känsloliv och hans hjärta när han ser sitt barn göra de här övertrampen? Kanske det är något vi borde frukta mer än själva de där grejerna vi gör eller tänker. Men Simson, han kompromissade. Och Simpsons liv och berättelse visar hur synden kan börja som en rolig grej. Men utvecklas till något annat och sluta väldigt tragiskt. Simson var något annat. Han var oläraktig och ensam. Om du läser historien om Simson. Du ser inte han i team med någon. Han går sin egen väg. Han gör vad han själv vill. Han var ensam och oläraktig. Hans pappa säger när han vill ha den där filistenska hustrun. Han försöker tala till Simson. Jag vill lyssna på mitt råd här. Simson bara, nej.
Jag går min egen väg. Då är det härligt med en församling, eller hur? Härligt med kristen gemenskap. Där vi får liksom växa tillsammans. Där vi blir läraktiga. Att när någon kommer och korrigerar och säger ett ord att broder, syster, tänk på det här. Att vi inte säger som Simson, nej, jag går min egen väg. Jag tänker inte lyssna på dig. Min egen väg. För det ledde Simson till vart han nu hamnade. Han var ensam. Han var stolt. Och hans stolthet visade sig på två sätt. Först och främst, han trodde aldrig att han skulle tappa sin styrka. Och det är stolthet. Ja, men det här går bra. Ja, men det här gör en tramp, övertramp till. För det andra visade sig hans stolthet att han använde sin styrka för sina egna syften. När du läser berättelsen om Simson så ser du det att hans styrka gick åt sina egna begär. Inte för att hjälpa andra. Han använde inte den förmåga han hade fått från Gud för att välsigna och hjälpa andra. Utan när du läser det, då är det bara egna motiv. Egot som styrde honom. Det sista jag tänker på här om Simson är att trots allt detta så talar hans liv om att världen behöver ha något större än den starkaste av starkaste människor. Kanske är du här ikväll och du har byggt din tro på något du tror är starkt. Det räcker inte. Simson var den starkaste av starkaste. Han var en bruten hjälte och han bröt ihop. Kanske är det så i våra liv också ibland att vi bygger vår tro och tillit på egen styrka. På flickvännen, pojkvännen, mannen, kvinnan. Ett system. Och vi tror att det här kommer hålla. Men Simsons liv berättar för oss att nej, det där håller inte. Han var stark men han bröt ihop. Du behöver och jag behöver ha något mer än en bra mamma, en bra pappa. En pojkvän, en best friend, en man, en maka. Alltså, du behöver ha något mer än så. Jesus. Och efter Simson, 1100 år efter honom, då föddes han. Jesus Kristus. Han föddes. Och lyssna på det här nu. Precis som Simson så föddes Jesus mirakulöst. Kommer ni ihåg, ängeln kom och sa till Simsons föräldrar, ni kommer få ett barn. Ängeln kommer till Maria och säger, du jungfru, du kommer få ett barn. Precis som Simson hade Jesus en ovanlig styrka, eller hur? Han var kanske inte stark som stålmannen, men hans styrka satt i att han botade och sjuka, befriade folk från djävulens grepp, predikade evangelium och gav syndernas förlåtelse. Det här var hans ovanliga styrka som ingen annan hade. Wow. Och precis som Simson så blev han tillfångatagen. Han blev tillfångatagen av fienden. Han blev plågad, gjort till åtlöje inför människor. Och precis som Simson så blev han fastbunden och korsfäst inför en skara människor. Och genom hans död så var han seger över fienden. Precis som Simson. Wow. Men till skillnad från Simson så var inte Jesus självcentrerad. Han var inte impulsiv. Han var driven av anden. Han visste varför han hade kommit. Han var fokuserad. Han levde för andra, inte för sig själv. Precis som Simson så... Han blev satt i bojor, men inte för hans egen synd. Simson blev satt i bojor och gjort till åtlöje för sin egen synd. Och där hamnar vi alla om inte vi har Jesus i våra liv till slut. Men Jesus blev satt i bojor för våra synder. Inte för sin egen synd. Han var perfekt. Men det som ger mig hopp när jag liksom tittar på Simson och bara wow. Evangeliet finns i berättelsen om Simson. Det talar om för mig att en människa som har hamnat i botten, även där kan Guds nåd verka.
Alltså Gud använder Simpsons liv för att predika evangelium. Han som var så ohelgad, så borta från Gud i sin karaktär, och ändå Gud bara vände på det och bara, här har vi evangeliet. Det här är Jesus. Fast ändå inte, men ändå ser vi evangeliet i Simpsons liv. Gud kan använda brustna kärl. Och det gjorde han med Simpson. Och Simpsons liv talar också om att det är aldrig för sent att ropa ut till Gud. Det står så här i 16:22 i domarboken 16:22. Simpsons huvudhår började återväxa ut sedan det hade blivit avrakat. En symbolisk bild. Det här är en symbolisk bild på att Guds nåd i våra liv är alltid starkare än synden. Han var en syndare, och det är vi allihopa också. Det är vi. Vi har ingenting gott att komma med inför Gud och säga, kolla vad bra jag är. Vi är alla i Simpsons läge. Men ändå står det, han hade liksom gjort den här enorma tabben. Han var i botten, hans styrka hade försvunnit, hans hår hade blivit avrakat. Ändå står det så här, det började växa ut igen. Guds nåd är ny varje morgon. Har du sumpat dig idag, vet du vad? Håret växer ut igen. Guds nåd är ny varje dag. Halleluja. Ska vi ge Jesus en applåd när det är Jesus. Så oavsett hur djupt du har fallit, oavsett hur mycket du har förnekat Gud kanske, oavsett hur oreligiös kanske du ser det vara, eller hur besviken du är på dig själv, så är Guds nåd ny varje dag. Jag ska avsluta med det här. Det genomgående teman i domarboken är det att Guds ande verkade genom ofullkomliga människor. Det kan göra ikväll också. Jag är ingenting, och det är inte du heller. Men Jesus är någonting, och han är här ikväll. Så vi har en fullkomlig man mitt ibland oss. Jesus Kristus. Ja, Jesus. Tack Jesus. Guds ande verkade genom ofullkomliga människor. Jag tänker på Gideon till exempel. Det står att han var den minsta av de minsta. Han sa till Gud så här när Gud kallade på honom, att jag är den, min släkt, alltså min familj är den oansenligaste. Det vill säga den minsta i hela Manasse. Och jag är den minsta i min fars hus. Alltså vad Gideon säger är, jag är ingenting. Och Gud säger till Gideon, du ska leda Israel in i seger. Jag vill att du förstår det här. Jag tycker det här är väldigt viktigt, för det talar om domarbokens tema på något sätt. Brustna hjältar som blir använda av Gud. Alltså, tänk er nu, ni har säkert någon person i era liv som inte lämpar sig att bli statsminister. Tänk på den personen just nu. Okej? Okay? Tänk om den personen skulle få ett besök av Herrens ängel och säga, du blir Sveriges nästa statsminister. Och du bara, han är ingen ledare. Nej, precis. Det var inte Gideon heller. Han var det minsta av de minsta. Vad Gideon säger till Gud är detta, ingen kommer lyssna på mig. För hans kallelse handlade om att samla människor. Nu går vi ut i strid. Och det är det han säger, jag är inte den som ska göra det. Ingen kommer lyssna på mig. Tänk på din kompis. Statsminister ska stå där, nu ska vi göra så här, bara, nej, men ingen kommer lyssna på han eller henne. Är du med? Det är så dum sak som händer här på något sätt, så på ett bra sätt, en dum sak, att Gud kommer till den här killen som ingen räknar med. Men så står det en vers, och jag hinner inte, det är en annan bruten hjältehistoria, men jag älskar det Gideon. Det står så här, att när Gideon hade gått igenom en omvändelse och en möte med Gud, så står det att Herrens ande kom över Gideons liv. Och så står det så här, att han stött, hur säger man, han blåste i basunen. Och det står att alla kom för att följa Gideon. Det vill säga när Guds ande börjar verka i våra liv. För kanske är du här idag och säger så här, jag är bruten hjälte, jag är bruten, ett brutet kärl. Men Guds ande kan komma över dig. Då kan den ofrimodigaste människan av alla plötsligt bli frimodig. Då kan plötsligt den som tänker minst om sig själv plötsligt börja drömma Guds drömmar. För Guds ande kommer över. Det omöjliga sker när Gud kommer in i våra liv. Låt oss gå in i bön här nu. Och vi kommer också sjunga några sånger säkert. Och vi kommer öppna upp för förbön. Jag tänker så här. Vi brukar göra så här i många sammanhang som jag, där jag har predikat. Jag skulle gärna vilja att förbönen är, om det är okej, okay, den där bänkraden där. Så behöver du inte känna att, oj, du kommer fram hit om du vill ha förbön liksom. Utan vi är där i hörnet liksom. Är det okej? Okay? Vi tar förbönen där.
så kommer jag vara där och Priyanta, if you want to serve in prayer for people, och David också, så sitter vi där och vi kommer be för dig. Men jag skulle vilja leda oss allihopa in i en gemensam bön först, och låt oss ställa oss upp en stund och vara i bön i Herrens närvaro. Här. Ja, Jesus. Jesus. Imorgon kommer du få höra mer om mission, och jag tror att Gud vill göra vissa saker här ikväll. Dels vill han ju möta oss med sin kärlek och nåd och visa att ja, i dig själv är du ingenting, men jag älskar dig i alla fall. Min ande kan verka genom dig i alla fall. Sen tror jag så här, att det finns människor här ikväll som också har drömmar i sina liv. Och jag tror så här att många gånger är det så i alla fall, att Gud har lagt de drömmarna där. Gud har lagt kallelsen där. Vi har ett fantastiskt vittnesbörd från Boomis då. Vi hade ett par då som närmade sig pensionsåldern då. De hade varit kyrkbänksittare hela livet. Och det här är alltså helt öppet. De har varit ute i kanal, vad heter det, Vision Sverige och berättat om detta. Så det är ingenting så. De berättade själva att de har varit kyrkbänksittare hela livet. Inte gjort ett smack för Guds rike på ett sånt sätt. Jag upplevde ändå att de hade en missionskallelse. Och Gud fångade deras hjärta. Jag gör den här storyn väldigt kort då. Gud fångade deras hjärta. Idag är de i Sri Lanka. Missionärspar. På vår bibelskola och hjälper praktiskt där. Alltså, det är aldrig för sent. Om du säger så här, ja men jag har ju nått en viss ålder liksom. Nej, men det är inte för sent. Gud kan återuppleva de där drömmarna. För de här upplevde ju en missionskallelse. Men det hade aldrig blivit av. De hade gjort väldigt mycket gott i den lokala församlingen. Och de hade ju levt som goda kristna. Men det fanns något mer. Jag tänker på Abraham också. Han var gammal när Gud kallade honom. Det är aldrig för sent. Gud kan möta dig den här kvällen. Och han kan lägga drömmar i ditt liv och ditt hjärta. Och han kan använda dig. Och du behöver inte bli som någon annan. Du behöver inte jämföra dig själv med någon annan. Du behöver inte bli den där brinnande evangelisten. Du behöver inte bli liksom missionären. Men du vet vad du har fått från Herren. Och det vill Gud lyfta upp ikväll. Låt oss be tillsammans. Herre, vi tackar dig att du använder brustna kärl, Herre. Och vi står här och vi erkänner detta. Att vi är i Simpsons läge. Herre, vi gör övertramp i livet. Men Herre, gör oss ödmjuka så inte vi blir stolta som Simpson. Utan vi blir ödmjuka. Vi ödmjukar oss och vänder oss till dig. Att vi kommer med vårt bagage till dig, Herre. Att vi inte håller det för oss själva. Utan Herre, allt mitt liv, all min bagage, här är det Gud. Vi ber att du ska hantera det, att du ska ta tag i det. Herre, gör det ikväll. Dra människor till dig, Herre. Jag tackar dig att du möter oss med kärlek. Du möter oss med din nåd. Du förlåter syndare. Herre, du är den perfekta mitt ibland oss. Och vi tackar dig, Herre, att du inte bara vill välsigna oss den här kvällen. För det vet jag att du vill göra. Möta oss. Men Herre, utrusta oss. Att använda det du har lagt på våra liv för att hjälpa andra. Ja. Att vi inte är som Simpson som använder den förmåga du gav honom för egna syften och motiv. Utan Herre, vi kan använda det för att välsigna andra. Tack Herre, som du gjorde. Du välsignade andra. Du hjälpte andra, Herre. Ge oss den iven att göra det också, Herre. Och låt det öka imorgon, Herre. På missionsmötet och kvällsmötet, Herre. Ja, yes. Att vi kommer till den plats, Herre, där vi inte bara blir betjänade av dig. Utan vi behöver betjäna andra med det du ger oss. Yes. Tack Herre för det. Tack Herre att du reser upp, Herre. Drömmar just nu. Du talar in nåd i människans liv. För nåd är inte bara förlåtelse. Nåd är också styrka. Det är också en kallelse. Det är också nådegåvor. Det är så mycket mer, Herre. Du talar nåd in i människors liv just nu. Tack Herre att du bryter människofruktan den här stunden, Herre. Jag tackar dig att om det finns människofruktan som styr någon den här kvällen. Vad ska folk säga? Inte kan jag göra så. Vad ska min mamma säga? Vad ska pappa säga? Vad ska min man säga? Herre, jag tackar att du talar ditt ord till den personen just nu. Ord av tröst. Jag är med dig, säger Herren. Jag är med dig. Och det är inte jag som säger det, hans ord säger det. Gud, han är med dig och det räcker för var och en av oss.
Tack Gud för de här underbara människorna här, Herre. Jag tackar dig, Herre. Jag känner inte en enda, inte liksom majoriteten här inne, men du känner varenda en, Herre. Herre, och du har en kallelse på var som helst liv. Det har du, det vet jag, Herre. Du har en kallelse. Tack Herre Jesus, tack Herre Jesus. Tack Jesus Kristus. Halleluja. Vi ska gå in i några sånger här nu och sjunga. Allt hela min själ, jag vill lova dig. Allt hela min själ, för du är min Gud. Ja, du är min bland folken, Herre. Tack älskade Fader i himmelen, Herre. Herre, för det som vi har fått hört, Jesus, den här kvällen, Herre. Tack Fader i himmelen att de var svaga, Herre, men blev starka, Herre. Jag bara tackar dig, Fader i himmelen, Herre, att vi kan få gå, Jesus, från mörker till ljus, Herre. Herre, till ditt underbara ljus, Herre. Herre, tack att inte du har anseende till personen, Herre, över sånt som har varit, Jesus. Utan tack Fader i himmelen, Herre, att du endast har en god väg för oss, Jesus. Jag bara tackar dig, Jesus Kristus, Guds son, Herre. Tackar dig för det budskap, Jesus, Herre, som har gått ut den här kvällen, Herre. Jag bara tackar dig, helige Ande, att du bara levande gör det rakt in i våra liv, Herre. Tack att det du har talat, Herre, du gör det här av kärlek, Jesus, av barmhärtighet, Herre.
Därför att du har inte anseende till personer, utan du Fader i himlen har alltid din farbar väg för oss. Jag bara tackar dig Jesus för det här. I Jesu Kristi namn. Amen.